Leyla. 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 Billig. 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 Både. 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 Tjock. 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 Gruta. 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 Bära. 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 Närvarande. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. På. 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 Ljuv. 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 Lila. Lila. Billig. Billig. Både. Både. Tjock. Tjock. Gruta. Gruta. Bära. Bära. Närvarande. Närvarande. Skaffa sig. Skaffa sig. På. På. Ljuv. Ljuv. Snabb. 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 Kontanter. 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 Anka. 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 Betala. Betala. Betala.
Betala. Dotter. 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 Tandläkare. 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 Lim. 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 Flygplan. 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 Vän. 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 B. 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 Snabb. Snabb. Kontanter. Kontanter. Anka. Anka. Betala. Betala. Dotter. Dotter. Tandläkare. Tandläkare. Lim. Lim. Flygplan. Flygplan. Vän. Vän. B. B. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Baka. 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 Nu. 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 Leva. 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 Volleyboll. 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 Varm. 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 Öra. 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 Växla. Växla.
Växla. Växla. Katt. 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 Get. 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 Lära sig. Lära sig. Baka. Baka. Nu. Nu. Leva. Leva. Volleyboll. Volleyboll. Varm. Varm. Öra. Öra. Växla. Växla. Katt. Katt. Get. Get. Skrivbord. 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 Hål. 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 Måltid. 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 Runt. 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 Post. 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 Examen. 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 Förstå. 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 Seger. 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 Knä. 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 Mjölk. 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 Skrivbord. Skrivbord. Hål. Hål. Måltid.
Måltid. Runt. Runt. Post. Post. Examen. Examen. Förstå. Förstå. Seger. Seger. Knä. Knä. Mjölk. Mjölk. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Kör. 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 Punkt. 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 Gaffel. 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 Vegetabiliska. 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 Klassrum. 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 Modig. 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 Middag. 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 Väska. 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 Skog. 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 Ha på sig. Ha på sig. Kör. Kör. Punkt. Punkt. Gaffel. Gaffel. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Klassrum. Klassrum. Modig. Modig. Middag. Middag. Väska. Väska. Skog. Skog.
Vänta. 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 Fråga. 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 Tillsammans. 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 Mygga. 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 Långsam. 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 Rena. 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 Svag. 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 Dö. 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 Kropp. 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 Falla. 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 Vänta. Vänta. Fråga. Fråga. Tillsammans. Tillsammans. Mygga. Mygga. Långsam. Långsam. Rena. Rena. Svag. Svag. Dö. Dö. Kropp. Kropp. Falla. Falla. Mynt. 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 Prova. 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 Dålig. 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 Axel. Axel. Axel.
axel tand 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 hoppa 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 läkare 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 hud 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 sjuk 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 forta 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 mynt mynt prova prova dålig dålig axel axel tand tand hoppa hoppa läkare läkare hud hud sjuk sjuk forta forta skratt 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 klar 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 ha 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 mus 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 besök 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 törstig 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 socker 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 familj familj
familj, familj, ner, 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 bra, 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 skratt, skratt, klar, klar, ha, ha, mus, mus, besök, besök, törstig, törstig, socker, socker, familj, familj, ner, ner, bra, bra, drake, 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 låg, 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 dra, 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 ful, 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 kust, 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 par, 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 dansa, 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 efter, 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 resa, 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 vild, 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 drake, drake, låg, låg, dra,
dra, ful, ful, kust, kust, par, par. Dansa. Dansa. Efter. Efter. Resa. Resa. Vild. Vild. Sätta. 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 Färg. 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 Ensam. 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 Barberar. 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 Brun. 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 Tala. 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 Farfar. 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 Inbjudan. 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 Tacka. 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 Fisk. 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 Sätta. Sätta. Färg. Färg. Ensam. Ensam. Barberar. Barberar. Brun. Brun. Tala. Tala. Farfar. Farfar. Inbjudan. Inbjudan. Tacka. Tacka. Fisk. Fisk.
Ursäkt. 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 Bro. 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 Hatt. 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 Gråta. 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 Gammal. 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 Ön. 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 Samla. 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 Älskling. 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 Botten. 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 Farbror. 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 Ursäkt. Ursäkt. Bro. Bro. Hatt. Hatt. Gråta. Gråta. Gammal. Gammal. Ön. Ön. Samla. Samla. Älskling. Älskling. Botten. Botten. Farbror. Farbror. Stå. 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 Dun. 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 Sjuksköterska. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig.
Gifta sig. Orm. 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 Så. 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 Tryck. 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 Simma. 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 Dröm. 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 Blod. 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 Stå. Stå. Dun. Dun. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Gifta sig. Gifta sig. Orm. Orm. Så. Så. Tryck. Tryck. Simma. Simma. Dröm. Dröm. Blod. Blod. Minne. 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 Ledsen. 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 Grå. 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 Dyr. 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 Räkna. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Våt. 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 Blåsa. Blåsa.
Blåsa. Blåsa. Mot. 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 Trädgård. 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 Minne. Minne. Ledsen. Ledsen. Grå. Grå. Dyr. Dyr. Räkna. Räkna. Ha sönder. Ha sönder. Våt. Våt. Blåsa. Blåsa. Mot. Mot. Trädgård. Trädgård. Lyssna. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Rösta. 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 Säga. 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 Stolthet. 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 Förlåt. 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 Tillbaka. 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 Ny. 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 Tidigt. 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 Ben. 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 Lyssna. Lyssna. Njut av. Njut av. Rösta.
Rösta. Säga. Säga. Stolthet. Stolthet. Förlåt. Förlåt. Tillbaka. Tillbaka. Ny. Ny. Tidigt. Tidigt. Ben. Ben. Ris. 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 Beröm. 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 Jobb. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Delfin. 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 Behöver. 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 Baseball. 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 Hitta. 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 Göra. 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 Läsa. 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 Ris. Ris. Beröm. Beröm. Jobb. Jobb. Koka upp. Koka upp. Delfin. Delfin. Behöver. Behöver. Baseball. Baseball. Hitta. Hitta. Göra. Göra. Läsa. Läsa.
Fängelse. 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 Kock. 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 Stövlar. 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 Avsluta. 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 Blåsigt. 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 Mat. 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 Potatis. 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 Fröken. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Golv. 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 Fängelse. Fängelse. Kock. Kock. Stövlar. Stövlar. Avsluta. Avsluta. Blåsigt. Blåsigt. Mat. Mat. Potatis. Potatis. Fröken. Fröken. Använda sig av. Använda sig av. Golv. Golv. Förmögenhet. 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 Kort. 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 Glädje. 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 Borsta. Borsta. Borsta.
Borsta. Passera. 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 Äta. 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 Stol. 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 Sova. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Fånga. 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 Förmögenhet. Förmögenhet. Kort. Kort. Glädje. Glädje. Borsta. Borsta. Passera. Passera. Äta. Äta. Stol. Stol. Sova. Sova. Ring upp. Ring upp. Fånga. Fånga. Runda. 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 Lätt. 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 Bild. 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 Växa. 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 Rädsla. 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 Brorsan. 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 Öga. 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 Lärare. Lärare.
Lärare. Lärare. Gul. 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 Bakom. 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 Runda. Runda. Lätt. Lätt. Bild. Bild. Växa. Växa. Rädsla. Rädsla. Brorsan. Brorsan. Öga. Öga. Lärare. Lärare. Gul. Gul. Bakom. Bakom. Schema. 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 Björn. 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 Sköldpadda. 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 Igen. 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 Anlända. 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 Linjal. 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 Ut. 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 Göra. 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 Träffa. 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 Bröd. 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 Schema. Schema. Björn. Björn. Sköldpadda.
Sköldpadda. Igen. Igen. Anlända. Anlända. Linjal. Linjal. Ut. Ut. Göra. Göra. Träffa. Träffa. Bröd. Bröd. Vakt. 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 Vilja. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Mänsklig. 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 Mor. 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 Strumpor. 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 Peppar. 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 Promenad. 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 Rök. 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 Groda. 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 Vakt. Vakt. Vilja. Vilja. Ha kvar. Ha kvar. Mänsklig. Mänsklig. Mor. Mor. Strumpor. Strumpor. Peppar. Peppar. Promenad. Promenad. Rök. Rök. Groda. Groda.
Kläder. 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 Målning. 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 Komma. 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 Får. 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 Torr. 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 Sur. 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 Tallrik. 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 Bröst. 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 Bra. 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 Kyckling. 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 Kläder. Kläder. Målning. Målning. Komma. Komma. Får. Får. Torr. Torr. Sur. Sur. Tallrik. Tallrik. Bröst. Bröst. Bra. Bra. Kyckling. Kyckling. Flyga. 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 Grön. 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 Kall. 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 Studie. Studie. Studie.
Studie. Brandman. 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 Fläsk. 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 Väder. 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 Lång. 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 Lära. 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 Sväng. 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 Flyga. Flyga. Grön. Grön. Kall. Kall. Studie. Studie. Brandman. Brandman. Fläsk. Fläsk. Väder. Väder. Lång. Lång. Lära. Lära. Sväng. Sväng. Måla. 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 Cykel. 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 Hata. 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 Fattig. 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 Frånvarande. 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 Häst. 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 Jacka. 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 Köpa. Köpa.
Köpa. Köpa. Söt. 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 Mun. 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 Måla. Måla. Cykel. Cykel. Hata. Hata. Fattig. Fattig. Frånvarande. Frånvarande. Häst. Häst. Jacka. Jacka. Köpa. Köpa. Söt. Söt. Mun. Mun. Nötkött. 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 Skal. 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 Fylla. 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 Frukost. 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 Djur. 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 Låna. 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 Stark. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Armbåge. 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 Sylt. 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 Nötkött. Nötkött. Skal. Skal. Fylla.
Fylla. Frukost. Frukost. Djur. Djur. Låna. Låna. Stark. Stark. Tycka om. Tycka om. Armbåge. Armbåge. Sylt. Sylt. Hungrig. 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 Nacke. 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 Snabbt. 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 Kök. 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 Tumme. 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 Bok. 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 Höger. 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 Tror. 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 Leende. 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 Prata. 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 Hungrig. Hungrig. Nacke. Nacke. Snabbt. Snabbt. Kök. Kök. Tumme. Tumme. Bok. Bok. Höger. Höger. Tror. Tror. Leende. Leende. Prata. Prata.
Gym. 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 Mage. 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 Fjäril. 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 Penna. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Smutsig. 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 Kjol. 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 Dal. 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 Skriva. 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 Sax. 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 Gym. Gym. Mage. Mage. Fjäril. Fjäril. Penna. Penna. Tvärs över. Tvärs över. Smutsig. Smutsig. Kjol. Kjol. Dal. Dal. Skriva. Skriva. Sax. Sax. Skede. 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 Plocka. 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 Kontrollera. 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 Hård. Hård. Hård.
Hård. Bomba. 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 Ko. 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 Myra. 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 Steg. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Polis. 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 Skede. Skede. Plocka. Plocka. Kontrollera. Kontrollera. Hård. Hård. Bomba. Bomba. Gå. Gå. Myra. Myra. Steg. Steg. Kolla på. Kolla på. Polis. Polis. Suddgummi. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Av. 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 Chef. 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 Bota. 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 Moster. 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 Muskel. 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 Döda. Döda.
Döda. Döda. Räv. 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 Skicka. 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 Suddgummi. Suddgummi. Stanna kvar. Stanna kvar. Av. Av. Chef. Chef. Bota. Bota. Moster. Moster. Muskel. Muskel. Döda. Döda. Räv. Räv. Skicka. Skicka. Bära. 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 Skrika. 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 Oroa. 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 Hjälte. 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 Byxor. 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 Spela. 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 Levande. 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 Jaga. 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 Kärlek. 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 Fotboll. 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 Bära. Bära. Skrika. Skrika. Oroa.
Oroa. Hjälte. Hjälte. Byxor. Byxor. Spela. Spela. Levande. Levande. Jaga. Jaga. Kärlek. Kärlek. Fotboll. Fotboll. Innan. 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 Gå. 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 Läsa. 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 Kvinna. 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 Tå. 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 Äpple. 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 Haj. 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 Fabrik. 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 Blomma. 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 Slips. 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 Innan. Innan. Gå. Gå. Läsa. Läsa. Kvinna. Kvinna. Tå. Tå. Äpple. Äpple. Haj. Haj. Fabrik. Fabrik. Blomma. Blomma. Slips. Slips.
Ägg. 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 Hund. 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 Lögn. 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 Se. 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 Blå. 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 Hoppas. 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 Godis. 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 Färsk. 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 Näsa. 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 Galen. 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 Ägg. Ägg. Hund. Hund. Lögn. Lögn. Se. Se. Blå. Blå. Hoppas. Hoppas. Godis. Godis. Färsk. Färsk. Näsa. Näsa. Galen. Galen. Ärta. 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 Svart. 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 Håll. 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 Hacka. Hacka. Hacka.
Hacka. Svår. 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 Byta. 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 Meddelande. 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 Stor. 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 Ansikte. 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 Små. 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 Äta. Äta. Svart. Svart. Håll. Håll. Hacka. Hacka. Svår. Svår. Byta. Byta. Meddelande. Meddelande. Stor. Stor. Ansikte. Ansikte. Små. Små. Resten. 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 Dörr. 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 Elefant. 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 Kanin. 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 Bakåt. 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 Mormor. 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 Smörgås. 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 Lektion. Lektion.
Lektion. Lektion. Flytta. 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 Ge. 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 Resten. Resten. Dörr. Dörr. Elefant. Elefant. Kanin. Kanin. Bakåt. Bakåt. Mormor. Mormor. Smörgås. Smörgås. Lektion. Lektion. Flytta. Flytta. Ge. Ge. Steka. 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 Gris. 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 Tå. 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 Hemlighet. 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 Tur. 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 Lejon. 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 Arg. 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 Ung. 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 Häftigt. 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 Skära. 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 Steka. Steka. Gris. Gris. Tå.
tå. Hemlighet. Hemlighet. Tur. Tur. Lejon. Lejon. Arg. Arg. Ung. Ung. Häftigt. Häftigt. Skära. Skära. Kniv. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Enorm. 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 Hög. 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 Ton. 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 Mycket. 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 Följ. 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 Sälja. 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 Klocka. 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 Fot. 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 Kniv. Kniv. Känna till. Känna till. Enorm. Enorm. Hög. Hög. Ton. Ton. Mycket. Mycket. Följ. Följ. Sälja. Sälja. Klocka. Klocka. Fot. Fot.